Vi upplever en transportsektor i stor förändring, precis som samhället i övrigt naturligtvis. De tre globala trenderna är hållbarhet, urbanisering och digitalisering. Hållbarheten är väl självklar egentligen. Klimatfrågan, Greta-effekten, alarmerande utsläpp av luftföroreningar till exempel i världens megastäder. Det hänger också ihop med den snabba urbaniseringen som vi ser över hela världen. Hälften av världens befolkning idag bor i städer och det förväntas bli 60% till 2030. Den snabba urbaniseringen ställer särskilda krav på hållbarhet, hållbara transporter och även resurseffektiva system där man sluter kretsloppen. Den tredje delen är digitaliseringen. Och ja, vem kunde tro att vi skulle kunna sköta nästan alla ärenden i en smartphone idag? Idag undrar vi hur vi lyckades leva utan de här telefonerna. Tittar vi på branschens svar på de här tre globala trenderna så är elektrifieringen ett svar på hållbarhetsutmaningen. Där ska vi också säga biodrivmedel, för elektrifiering och biodrivmedel går hand i hand tillsammans med många andra åtgärder. Automatiseringen också, där självkörande fordon, bussar, har vi redan idag på avgränsade områden, till exempel i Barkarby i norra Stockholm, där en buss sätts i trafik. Men vi ser det framför allt i arbetsmaskiner, i gruvor, i hamnar och andra avgränsade områden. Uppkopplingen är ju ett svar på digitaliseringen. Sedan 2011 så är alla Scania-fordon uppkopplade så att vi läser av data i bilarna och vi får mer och mer information om transporten. Både hur föraren kör, men man samlar mer och mer data om vad man kör också. Så att det blir möjligt att optimera rutterna som bilen går och även effektivisera körningen på olika sätt. Det här är Henrik Henriksson. Han är VD och koncernchef på Scania. Han säger att vi är en världsledande leverantör av transportlösningar och det kan man väl säga. Vi jobbar i 100 länder och vi har ungefär 50 000 anställda. Tillsammans med våra partners och kunder leder vi övergången till ett hållbart transportsystem. Ja, och det är lite kaxigt sagt kanske att vi gör det här, men det är vår ambition i varje fall och det här driver Henrik Henriksson väldigt, väldigt hårt. Och att vi gör det här med partners och kunder, det där är en viktig beskrivning för att ingen kan ensam göra det här utan det krävs ett väldigt nära samarbete med partners. Det kan vara beslutsfattare som Region Gotland till exempel och andra politiska nivåer. Det är olika näringslivssamarbeten som Hållbara Gotland och andra samarbeten. Det är akademi och forskare. Och även de som praktiskt jobbar med infrastrukturfrågorna till exempel. Att bygga infrastruktur, tillhandahålla bränslet. Varför gör vi det här då? Varför vill vi vara den ledande aktören som driver på den här omställningen? Det handlar om tre delar kortfattat. Det handlar om konkurrenskraft. Är vi inte relevanta för kund, ja då kommer vi aldrig att sälja en lastbil eller en buss. Och för att vara relevant för kund så måste man erbjuda den bästa miljölösningen, den absolut bästa klimatprestandan i produkten till det mest konkurrenskraftiga priset. Och man måste presentera den bästa helhetslösningen, både vad gäller produkt och service. Så konkurrens, det handlar om konkurrenskraft, inte bara faktiskt konkurrenskraft idag, utan naturligtvis på sikt också. Och då gäller det att kombinera utmaningarna med teknikskiftet som vi står inför. Att erbjuda möjlighet att sänka CO2-utsläppen här och nu, men också ligga i framkant med den nya tekniken och erbjuda den när den är konkurrenskraftig för kund, när den är kommersiellt mogen. Den andra delen är kompetens. Vi måste säkra den allra bästa kompetensen för att kunna driva på den här omställningen och vara ett ledande teknikföretag.
Och då måste vi också locka den unga arbetskraften att söka sig till Scania. Den tredje delen är samhällsansvar. Vi är ju inte bara ansvariga för att sätta de här lastbilarna och bussarna och motorerna på marknaden med låg miljöpåverkan. Utan vi har ett ansvar som samhällsaktör att bidra till lösningar på olika sätt genom det här samarbetet som jag nämnde. Och jobba nära med beslutsfattare på många olika nivåer. Därför är det så bra att ni på Gotland har ett så otroligt ambitiöst arbete med hållbarhetsfrågorna. Ni har också ett väldigt bra samarbete som den här konferensen visar på att ni knyter ihop näringsliv och beslutsfattare på många olika sätt. Det här är de 17 globala hållbarhetsmålen. Som vi jobbar med i vår marknadsplan. Och samhällen och partnerskap för att nå målen. Och det här visar jag för att tydliggöra att de här globala ramverken och målsättningarna som finns på FN-nivå, på EU-nivå och även i Sverige är inte abstrakta mål och snygga dokument, utan det är saker som vi tar på allra högsta allvar och som vi verkligen integrerar i vårt arbete och jobbar varje dag med. För att förklara lite mer vad hållbarhet är för Scania så är det ju, som jag sa, hållbara transporter, just fordon som har låg miljöpåverkan, att göra rätt saker för det här området hållbara transporter. Men det handlar också om det ansvarsfulla företagandet, att göra sakerna rätt. Och däremellan ser ni i texten partnerskapsdrivet ledarskap, att vi gör det här tillsammans med andra. Jag kommer gå in på de övre delarna lite mer senare, men det är tre grundbultar för de hållbara transporterna. Det är energieffektivitet, att den bästa litern egentligen, liter bränsle eller kilo bränsle, är den som inte används. Det gäller oavsett vilket bränsle som används. Att transporten måste vara så energieffektiv som möjligt, då är den också bra för miljön och klimatet. När den är det och man kombinerar den med alternativa förnybara drivmedel och elektrifiering, ja, då får man en väldigt bra klimateffekt. Där många av våra bränslen på den svenska marknaden har väldigt bra klimatprestanda. Och kombinerar man det sen med smarta transporter i meningen uppkopplade, att de är säkra, det är A och O för oss. Men med den uppkopplade tekniken så får man ännu fler verktyg för att optimera energieffektiviteten och i grunden öka lönsamheten för kund. För energieffektiviteten och besparing av bränslet som står för ja, en tredjedel av en åkares kostnad är väldigt, väldigt viktigt för att också få ekonomi i körningen. Men tittar vi på den nedre delen, det ansvarsfulla företagen, ja då handlar det om hur vi bedriver vår verksamhet. Att vår verksamhet är resurs- och energieffektivitet. Att vi har en arbetsplats där människor känner sig inkluderade och välkomna. Som tar hälsa och säkerhetsfrågor på allvar. Att vi jobbar med mänskliga rättigheter och arbetstagares rättigheter, fackliga frågor. Alla delar i världen är det inte en självklarhet. Att vi är noga med affärsetiken och följer den runt om i världen, var det än är väldigt viktigt också för hur vi uppfattas som ett ansvarstagande företag. Och det lokala engagemanget, det kan handla om lokala miljöprojekt i Sverige. Det kan handla om aidsbekämpning i Afrika eller många olika projekt inom hållbarhet. Så att begreppet hållbarhet handlar inte bara om klimat och miljö, det handlar om människor, det handlar om sociala villkor och det handlar också om en ekonomisk hållbarhet. Vi försöker ta ansvar för att göra sakerna rätt vad gäller vårt företag. Och vi har satt upp mål för hela vår verksamhet.
Här ser ni 50% CO2-reduktion från den egna verksamheten fram till 2025 jämfört med 2015. Fossilfri elektricitet 100% detta året. Vi ska minska utsläppen från våra egna transporter 50% till 2025. Minska transporter per tonkilometer. Energianvändningen ska minska med 33% detta året. Räknat med 2010. Och 25% minskat avfall som inte kan återvinnas till även till 2020, räknat från 2015. Och om man tittar igenom hur långt vi har nått här så ligger vi väldigt nära när det gäller den fossilfria elektriciteten. Vi ligger på 95% där. Vi har minskat energianvändningen i våra industriella verksamheter. Vi har också minskat utsläppen CO2 per tonkilometer i våra egna transporter. Sen har mängden transporter ökat, vilket har lett till ökade utsläpp i sig. Men vi har jobbat väldigt fokuserat med att minska utsläppen genom effektiva transporter. Och mängden avfall återvinns också. Där är vi uppe på 26% för 2018. Så vi jobbar kontinuerligt med det här på olika sätt. Till exempel vi har energibesparingsprogram i alla våra fastigheter. Våra olika återförsäljare, 20 stycken runt om i landet, jobbar med förnybar energi. Och sätter upp laddstolpar, sätter upp solceller etc. Så det här är ett kontinuerligt arbete för hela organisationen. Sen, nu pratar jag för Scania Sverige där jag jobbar. Och jag jobbar emot våra 20 återförsäljare. Jag ska lägga till i det här att vi har lokala hållbarhetsansvariga på varje återförsäljare som då inte bara jobbar med förnybar försäljning utan också jobbar konkret med de här hållbarhetsmålen för verksamheten. Om vi går vidare lite mer, ni får säga till hur jag ligger till tidsmässigt också, Anna, du får ha koll på mig. Vår syn på hållbara transporter, det är de här tre delarna som jag nämnde. Energieffektivitet, förnybara drivmedel och smarta och säkra transporter. Sen kommer den nya tekniken in här som skapar helt nya möjligheter. Och det är ju, det finns vissa fakta i det här som gör att den nya tekniken är oerhört viktig. Och det gäller ju inte bara den nya tekniken utan även det som kan göras här och nu. Fordonet till exempel används egentligen bara 25% eller möjligen 30% av hela sin livstid. Och ett fordon, en lastbil, är väldigt sällan fylld till 100%. Det är svårt naturligtvis om den ska åka in och ut ur en skog till exempel med virke. Då måste den åtminstone vara tom en sträcka. Men tittar man på fyllningsgraden överlag så en lastbil är oftast bara fylld till 50%. Och tittar vi på kostnaderna för drivmedlet som jag sa så ligger det på ungefär en tredjedel av ett åkeris kostnad. Så när det gäller fyllnadsgrad, när det gäller användning av bilen och när det gäller bränslet så finns det stora vinster att göra. Då kan man optimera det med till exempel ökad nyttjande med nattransporter som provas i Stockholm. Och som sannolikt kommer i fler städer framöver. Man kan jobba med uppkopplingen och analys av data så att man förbättrar fyllnadsgraden. Och tittar vi på bränslekostnaden, ja då är elektrifieringen intressant. För det är den stora vinsten att göra där. Sen finns det andra kostnader kopplat till elektrifieringen som är utmaningar. Jag kommer in lite på det. Om vi tittar på den här bilden från Trafikverket om hur långt vi har kommit när det gäller 2030-målet i Sverige att reducera utsläppen med 70%, så kan vi tycka kanske att det är lite dyster läsning. Men den gula linjen som ni ser här, det är prognos med idag fattade beslut. Att den CO2-minskningen vi uppnår med de beslut som har fattats är inte tillräckligt stor.
Ungefär 2% har vi minskat, men vi måste öka den siffran till ungefär 8% per år för att ligga i linje med 2030-målet. Och precis som jag har beskrivit här så ligger de tre huvudsakliga lösningar inom områdena biodrivmedel, elektrifiering och transporteffektivitet. Och i de sammanfattningar som Trafikverket och andra aktörer gör så tycker jag det är intressant i den här diskussionen att vi pratar väldigt mycket om biodrivmedel och elektrifiering, men vi pratar inte särskilt mycket om transporteffektivitet. Alltså hur mycket energi använder vi i vår transportsektor? Hur kan vi effektivisera de här flödena? Det tror jag är en fråga som vi måste prata mycket, mycket mer om än vad vi hittills har gjort. Vi måste hitta marknadsmodeller för det här. Vi måste hitta styrmedel. Och där tror jag att den nya tekniken kan hjälpa oss på ett bra sätt. Men vad kan vi göra här och nu? Det här är våra bränslevinnare och vi kallar oss bränslevinnare för att vi har vunnit många tester i Europa och på andra ställen när det gäller mätning av fordonets bränsleeffektivitet. Så vi har några av de mest bränsleeffektiva fordonen på marknaden, vilket är bra både för klimat och plånbok. Och jag tycker det är intressant att titta på den här bilden med det förnybara erbjudandet. För vi har det bredaste utbudet på marknaden av fordon, motorer som går på förnybara drivmedel. Biogasen, där har vi tre motorer som ger då en 90% reduktion. RME, den förnybara rapsdieseln, där har vi fem motorer upp till 580 hästar. HVO, den går att använda i alla våra Euro 6-motorer, alltså HVO 100, det rena biodrivmedlet. Etanolen, där har vi två motorer och etanolen ger också en reduktion på 90%. Och hybriden, alltså en kombination av elmotor och dieselmotor. Om den körs på HVO, ja då är den 90% eller över 90% i reduktion. Så det går inte att säga att det inte finns alternativ för svenska åkare att välja förnybart. Sen är det alltid en fråga om kostnad naturligtvis. Vilken typ av transport man gör, vad åkaren får betalt för den här transporten och vilken CO2-reduktion som ska uppnås. Men vår filosofi med det här breda erbjudandet, det är att det ska finnas ett förnybart alternativ till varje transport. Och här, den här bilden visar lite mer utförligt hur många motorer vi har på de olika segmenten i hästkrafter och i antal liter i motorn. Och även vilken typ av körning det handlar om. Vi jobbar också med elektrifieringen, en bred palett av elektrifieringen. Och pratar vi eldrift, ja så är det redan en realitet naturligtvis inom personbilstrafiken. Där satsar tillverkarna extremt mycket. Volkswagen och flera andra aktörer har fler och fler elbilsmodeller. Rena elbilar, men flera hybridmodeller. Tittar vi på den tunga sidan så är det en realitet redan i busstrafiken. Här är det bilder på våra bussar i Östersund och i Södertälje, där man har två olika lösningar. Man har pantografladdningen på taket och i Södertälje har man den trådlösa laddningen med en skena i marken. Vi ser att busstrafiken i städerna framför allt elektrifieras i snabb takt. Tittar vi på eldriften i andra segment så är faktiskt elvägen i Gävle som ni ser här också en realitet. Det utreds just nu av Trafikverket, två nya testbanor, en utanför Örebro och en på Nynäsvägen som ska sättas i drift om några år. Andra länder satsar mer på det här, till exempel Tyskland, än vad vi gör för tillfället. Vi tror att elvägarna kommer att vara ett väldigt viktigt komplement för övrig eldrift och men också för biodrivmedel för att få ner CO2-minskningen på de mest trafikerade rutterna mellan
Till exempel Stockholm, Malmö och Göteborg. Bränslecellen, vätgasdrift med bränsleceller, är ju en annan typ av eldrift. Det är ju en eldrift med en bränslecell istället för batteri. Det har vi också. Här visar vi ett samarbete med ASKO i Norge som har ett antal vätgasdrivna lastbilar i trafik. De testar nu också vår helelektriska lastbil och vi har även två sopbilar som kör för Renova, vätgasdrivna under det här året i Göteborg. Men det här är ju än så länge på test- och demostadiet, så att det här är teknik som inte är tillgänglig för serieproduktion eller för stora volymer för kund, utan vi måste lära oss av den här tekniken så mycket det går för att kunna göra den kommersiellt tillgänglig. Tittar vi på de andra delarna här så är det hybridlösningen som vi tror kommer att vara en väldigt stor lösning under ett antal år innan den rena eldriften får genomslag. Och det finns tre förkortningar här. HEV står för Hybrid Electric Vehicle. Alltså det är en hybriddrift som inte har laddning med sladd, utan det är en laddning som sker genom inbromsningsenergi. PHEV står för Plug-in Hybrid Electric Vehicle, alltså laddning med till exempel en typ 2-kontakt som ni ser här. Och sen finns det BEVen som är Battery Electric Vehicle. Det är alltså en ren elmotor som inte har en kombinerad dieselmotor som hybriden har. Och tittar vi på när skiftet kommer att genomföras här står det EU, men vi kan ju prata om Sverige generellt här också som ligger väldigt långt framme. Så det finns en fråga här i rubriken och det är alldeles rätt för att det är stor osäkerhet kring det här. Det enda vi kan vara säkra på det är ju att vi egentligen inte kan vara säkra. Om ni ser på symbolerna längst upp till höger så är det TCO-neutralitet i en svag illustration, en lite ljusare illustration och den inramade, där står det betydande volymer. Men på TCO-neutralitet, alltså total cost of ownership, totalkostnad för inköp och drift, där står det plus minus 2 år, att det kan vara i serieproduktion och betydande volymer plus minus 5 år. Så osäkerheten är ju väldigt stor för när genombrottet kommer att ske. Men om man ska ta det här väldigt kort så tror vi i varje fall att utan att gå in i alla de här delarna i detalj så tror vi att stadsdistributionssegmentet kommer att nå TCO-neutralitet inom några år. Det är urban distribution, alltså den andra nedifrån, andra rutan nedifrån som ligger främst. Förutom då kollektivtrafiken som redan håller på att genomföras. Men ja, när blir det betydande volymer? Här står det 2030, ja sannolikt. Men vi ser sannolikt då ett genombrott om några år och den stora tillväxten mellan 2025 och 2030. Sen finns det industrisegmentet där det finns osäkerhet. Och här kan man väl kommentera, här står det TCO-neutralitet redan 2020. Där skulle vi nog säga snarare 2022 eller möjligen längre fram. Och för fjärrtrafiken ligger det ytterligare något längre fram. Men osäkerhetsfaktorerna här är ju batteripriset för kostnaden naturligtvis. Och det handlar också om vikten på batteriet. Hur mycket påverkar vikten den totala lastvolymen på lastbilen? För det avgör ekonomin för den här körningen. Så det är den mest avgörande frågan faktiskt på kort sikt. Hur snabbt kommer priset att gå ner på batterierna?
Och hur snabbt kommer vikten på batterierna att sjunka? Och där finns det en del som säger att ja, det kanske är så att priset inte kommer att sjunka så dramatiskt, men att skillnaden snarare blir att batteriets effekt kommer att öka, men priset kommer att vara kvar på ungefär samma nivå. Och sen är frågan då vikten. Så att en viktig fråga för elgenombrottet är att optimera batterianvändningen och även lastning av batterier på ett fordon för att det ska passa med rutten och att det ska överensstämma med körningens krav, men att också att det ska bli naturligtvis ekonomi i den här körningen. Laddinfrastrukturen är viktig. I ett första skede kommer det att bli väldigt mycket laddning på åkeriernas eller lastcentralernas områden. Man kommer att behöva bygga laddplatser vid lastkajer också och även publika snabbladdningsstationer för distributionslastbilar. På sikt kommer naturligtvis också laddinfrastrukturen för elvägarna att bli viktig. Andra frågor är priset på de andra alternativen naturligtvis, det avgör om elen är attraktiv. Men också de lokala kraven. Det ser vi väl framförallt i andra delar av Europa just nu, där äldre dieselmotorer förbjuds och fasas ut. Och där el prioriteras ofta i kombination med biogas. Uppkopplingen. Det var det jag kan komplettera elfrågan senare om ni har några frågor. Ja, jag sa att sedan 2011 så har vi jobbat med uppkopplade fordon och vi samlar in kontinuerligt data om de här fordonen och jobbar nära kund för att hjälpa kunden att optimera rutter och effektivisera driften. Och vi har faktiskt redan sådana här kontrolltorn. Det ser kanske lite futuristiskt ut, men det finns idag och det kommer sannolikt att bli mycket, mycket vanligare i framtiden. Det är möjligt för kunden, som ni ser här, att logga in på en padda eller en telefon och läsa av den här datan direkt. Sannolikt kommer den här typen av informationshantering att öka. Den här bilden till vänster är en del av en större bild som visar en framtidsversion av ett helt uppkopplat transportsystem där alla transportslag är integrerade i gemensam informationshantering. Och det kanske vi kan prata mer om möjligheterna för det, men det är klart att vi har den typen av samarbeten redan idag. Mycket är redan automatiserat. Men frågan är hur vi kan optimera de här systemen för att verkligen sänka CO2-påverkan och samdistribuera. Där ska man säga att i det arbetet är ju många kommuner faktiskt föregångare där de då har styrt om sina egna transporter och i flera fall halverat antalet transporter inom kommunen och inom den egna verksamheten då. Uppkopplingen, den kan mycket väl vara vägen till de förarlösa fordonen. Och här, den lilla bilden ner till höger, ser ni så kallad konvojkörning eller platooning. Och det är ett exempel på hur man kan koppla upp fordon mot varandra, där det främsta fordonet driver de som ligger bakom. Det här effektiviserar driften, alltså minskar bränsleförbrukningen och minskar CO2-utsläppen. Det är alltså samma teknik som fåglarna använder sig av, där den främsta fågeln eller de som ligger främst får jobba hårdast. De har det tuffaste luftmotståndet och de som ligger bakom kan vila sig. Så jobbar ju de här cyklistlagen också. Den här tekniken är utvecklad idag och genomförs på test på många håll. Vi har inte det i trafik än, men det kommer att vara en del i en effektivisering där åkerier då måste samverka till exempel om en del längre konvojer. Sen är här lite andra futuristiska bilder om
olika typer av applikationer av autonom drift. Det har vi också demo och test kring idag så att tekniken finns och tekniken fungerar. Då ligger jag till tidsmässigt. 17:55. Ja, precis. Det är nog ganska lagom att avrunda. Det kommer några frågor, så men Ja, ta vad dem bra, om du vad tycker om bra. du behöver. Men då passar det bra för det här är den sista bilden. En sammanfattande polett av alla de frågor som vi måste jobba med. Och den här bilden visar utmaningen i arbetet. Det finns inte en lösning, utan vi måste jobba med allting samtidigt. Vi måste jobba med bränslebesparingen med de effektiva motorerna, oavsett bränsle, oavsett drift. Vi måste jobba med det breda programmet av förnybara drivmedel och hybriddrift och eldrift och även vätgasdrift. Vi måste jobba med uppkopplingen. Energieffektiviteten har vi inte gått in på i alla delar, men det handlar om en energieffektivitet i hela kedjan. Från motorn till specificering av fordon till optimal drift och ett optimalt underhåll. Och sen elektrifieringen som vi pratat om, uppkopplingen och energibesparingen i det. Och till exempel olika förartjänster som en del av den här optimerade körningen. Så alla de här delarna, det är både produkter och tjänster och teknik, ny teknik i det här som ska kombineras för att uppnå största möjliga CO2-reduktion för kund till lägsta nytta. För att utmaningen är att kombinera ett befintligt teknikspår med det nya teknikspåret och hela tiden ha kundnyttan i fokus. Men det är så vi jobbar ganska kortfattat med den här stora utmaningen, den här hållbarhetsresan. Tack ska ni ha. Tack själv. Är du redo för lite frågor? Ja. Ja. Den första var, ska vi se om jag bläddrar upp lite här. Den första var gällande bränsleceller och vätgas. Att Ja. Sverige har ju mycket världsledande teknik och hur ser Scania och Volvo på detta var frågan. Men Volvo kanske inte du kan svara så mycket för, men du kan ju säga hur Scania ser Nej. på vätgas och bränsleceller. Ja, det är ju en jätteintressant teknik. Och jag berättar ju lite om ASKO i Norge och Renova i Göteborg. Så att vi vill ju tillsammans med våra kunder lära oss så mycket som möjligt av den här tekniken. Och vi gör ju det här tillsammans med svenska producenter av den här tekniken. Så att vi har ju ett stort kunnande i Sverige för att producera bränsleceller för att jobba med vätgasdrift. Den stora fördelen är ju att bränslecellerna inte väger lika mycket som ett batteri. Så då har man inte dilemmat med lastproblematiken för en långväga transport till exempel. Så får man ner kostnaderna för bränslecellerna så tror vi att det här kan vara ett alternativ inom fjärrtrafiken också. Nu som sagt provar vi det inom sopbilssegmentet men också distributionssegmentet. Men vi följer det här nära och det finns en del intressanta studier gjorda på det här som man kan läsa mer om. Ja. Fint. Sen var nästa fråga då. Hur arbetar Scania med Elektrion gällande den svenska triangeln, alltså Stockholm, Göteborg, Malmö? Och vad är tidslinjen för den utvecklingen? Vet du om det finns några strategier för andra områden Ja. och sträckor också? Sa du Elektrion? Elektrion, precis. Det är väl antagligen, jag antar att det gäller elvägar. Ja, jag kan inte svara på det i detalj för jag jobbar inte specifikt med elväg. Men om ni får ju min e-post, Elektrifiering, ja. du kan skicka ut min e-post så kan jag kolla upp hur vi jobbar med elvägarna konkret. Men Henrik Henriksson har varit ute och pratat om nyttan av elvägar i den här triangeln, att vi kan minska CO2-utsläppen med 30%. Jag känner inte till tidsplanen, men för oss är det prioriterat.
Och sen så var det en fråga till då, om ni har några analysmodeller, livscykelanalys för biobaserade drivmedel. Ja. Ni pratade ju lite om HVO-RME och sådär och det är väl lite olika tankar kring det, hur det ser ut med produktionen och processen. Ja. Ja, vi är ju noga med att analysen måste ske i hela det här livscykelperspektivet, i ett well-to-wheel-perspektiv. Och kraven idag är ju väldigt tuffa på biodrivmedelsproduktion när det gäller spårbarhet och hållbarhet. Så vi välkomnar ju de tuffare kraven på PFAD till exempel för HVO. Men det finns ju också negativa delar i det här regelverket. Det handlar ju om möjligheten att odla grödor för biodrivmedelsproduktion. EU-regelverket hindrar, som det är idag ju, grödobaserade biodrivmedel. För det finns tillräckligt med landarealer i Europa, framförallt i Öst- och Centraleuropa, men även globalt, för att producera mer biodrivmedel som inte står i konflikt med matproduktion eller med biodiversitet eller andra hållbarhetsvärden. Så vi slår ett slag för grödobaserade biodrivmedel. Det är oerhört viktigt att de finns med i den här paletten av drivmedel tillsammans med biogasen naturligtvis och eldriften. Så oavsett om vi pratar biodrivmedel eller eldrift så ska ju den också vara förnybart producerad naturligtvis. Var det svar på frågan? Det är en bra fråga, för det är inte jag som ställde den från början. Men Nej, jag nej. hoppas det. Men Martin som ställde frågan skriver någonting här igen, för vi får se. Sen var det just om ni har någon analysmodell då, som man kan ta del av, så att säga, för att se kanske vilket bränsle som är bäst i en livscykelanalys. Det var väl det som... Men jag kan väl få återkomma om det också. Det finns ju, ja, det känner frågeställaren till också. Det finns ju en massa studier på det också för svensk del. Men det kan vi diskutera vidare. Men det är en bra fråga att det där ställs för att det är viktigt att ha tydliga och tuffa krav också på biodrivmedel. Dilemmat i det här är ju att inga krav ställs på fossila alternativen. Precis. Yes. Så helt rätt. Och Martin som ställer frågan säger också att han kan kontakta eller Ja. dig vidare, så att jag Ja. skickar Ja. med din mejladress till alla som är med här sen. Så. Jättebra. Toppen. Då säger vi tack så mycket. Det blir ingen applåd här nu då, utan du Nej, får men tack ska ni klappa ha. dig själv på axeln lite. Så. Ja. Ja. Då slutar jag min presentation här. Gör det. Och då kommer jag att göra nästa talare till presentatör, och det är Maria Werpersdal. Ska se till att, ska se, gör till presentatör. Så Maria, om du testar att slå på ditt ljud så ska vi se att det fungerar. Ljudet är på, hör ni mig? Jajamän, kanon. Bra. Och du kan ju få berätta lite först om vem du är och vad Transportföretagen är, så ska du få börja dela när du vill sen. Absolut. Ja, Maria Werpersdal heter jag och jag är branschutvecklare på Transportföretagen. Transportföretagen är, för er som inte vet det, en bransch- och arbetsgivarorganisation för transportnäringen och säkerhetsbranschen. Och vi organiserar nästan 10 000 företag idag. Och det är 9 olika förbund, och så att ni känner, många av er är säkert medlemmar i något av förbunderna, tror jag. Det var kort om det. Ser ni nu min skärm? Ser du den, Anna? Jajamän, den syns. Jag hoppas att alla Bra. andra också ser. Ja. Transportföretagen har i snart 3 års tid arbetat med att ta fram en märkning för hållbara transporter. Så nu håller vi på att närma oss målet, vilket känns väldigt kul. Och vi är tacksamma
också att du bjöd in oss, Anna, att vi fick vara med. Vi är ledsna att vi inte är med på Gotland, för det hade vi gärna varit. Jag hoppas vi får komma en annan gång. Så. Märkningen kommer att heta Hållbar transport, kort och gott. Och märkningen ser ut så här, som ni ser framför er. Och vad är då hållbar transport? Det blir en märkning initialt för yrkestrafik på väg, gods på väg. Men vår ambition, eftersom vi organiserar alla transportslag, är att det ska också gå vidare till övriga transportslag så småningom. Men vi börjar med gods på väg. Och det är Sverige. Med syfte då att erbjuda en samlad märkning för transporter. Dels för att underlätta för upphandlingar, men också naturligtvis för att stärka transportörerna. Det är en märkning som blir möjlig för alla. Kan man undra varför vi behöver berätta det? Men eftersom vi är en medlemsorganisation så kanske man kan tänka att det är självklart att man ska behöva vara medlem hos oss. Men det behöver man inte, utan vi har valt att ta ett helhetsgrepp. Så att den är möjlig för alla. Och det är också för att möjliggöra i offentliga upphandlingar att vi inte har krav på någon sorts organisation. Så. Och den finns till också för att underlätta av köp av klimatsmarta, trafiksäkra transporter med den bästa arbetsmiljön. Och sen kommer alla transportföretag som går med i märkningen och blir märkta att kontrolleras av en tredje part. Och det kommer att ske årligen. Man som transportköpare kan lita på att den upphandlade transporten följer de kriterier som märkningen innehåller. Och varför behöver vi då en märkning som hållbar transport? Vi behöver nå sund konkurrens på lika villkor. Och konkurrensen framöver behöver handla om kvalitet, miljö, klimat och inte pris. Inte i första hand dock. Och vi i Sverige har mycket höga ambitioner på både miljö- och trafiksäkerhetsområdet, som ni vet. Och de målen kan inte transportsektorn åstadkomma på egen hand, utan det behöver ske tillsammans med transportköparen. Så att där ser vi att den här märkningen kommer att kunna hjälpa till med. Och det kommer att underlätta för transportköpare att välja en seriös och hållbar transport, såklart. Sen blir ju slutkonsumenterna mer och mer klimatmedvetna och ska kunna välja hållbar transport även vid e-handel. Och sen har vi märkt det, och det har vi märkt ganska tydligt sista året, att transportköparna behöver stöd i att upphandla transporter också. Så att det ser vi också att den här kommer att vara stor hjälp till. Områdena som kriterierna finns inom, det är socialt ansvar, trafiksäkerhet och miljö och klimat. Och det är de tre stora områdena som ett transportföretag idag omfattas av. Märkningen kommer att finnas i flera olika nivåer. Det är bas, brons, silver och guld. Och det är för att ge möjlighet att utvecklas. Man kan komma och vara med redan utan att ha ansträngt sig speciellt mycket. Och sen klättra in i märkningen. Också som transportköpare så ser vi här att man kan ställa krav på kanske bas första året. Om man kanske kommer ut lite sent med en upphandling och så kan man sätta som krav att år 2 eller 3 ska ha nått silver eller guld. Ja, och det har vi sett väldigt bra att vi har valt att ha de här olika nivåerna. Det som skiljer de olika nivåerna åt är andel förnybart drivmedel, miljöklass på fordonen, alltså euroklass, och alkolås till fordonen och också kollektivavtal. Men vi har valt att vara helt drivmedelsneutrala i märkningen och även teknikneutrala. Så att det är därför vi säger andel förnybart drivmedel, så får man, då är det upp till åkeriet själv att tanka, fylla det drivmedlet som finns tillgängligt där man verkar.
Och sen säger vi också det med miljöklasset på fordon, att då är det också möjligt att konvertera en Euro 5 till en Euro 6 till exempel. Vi håller som bäst på att färdigställa vår webb. Det här är framsidan, i alla fall toppen av framsidan. Lite längre ner på den här webbens framsida så presenterar vi de fyra globala målen som vi har, ja, ser att vi direkt har koppling till, som man är med och bidrar till om man går med i hållbar transport. Vi håller just nu på och testar också transportföretag som testar själva registreringen och där man då blir, vad ska jag säga, klassad i de olika nivåerna. Så finns det intresse hos er som är åkeriföretag idag som lyssnar här så och vara med och testa, så återstår 2 veckor. Så då kan ni gärna höra av er till mig så fixar jag det. Vi lanserar det här under hela 2020. Vi har redan smygstartat genom att berätta i olika debattartiklar och så att det här kommer att komma och varför det kommer. Webben blir klar och kommer att segla ut och nu är det lite olyckliga tider med corona och det kanske inte var den bästa tiden att släppa just den, men den kommer att behövas mer än någonsin sen när det sätter fart igen. Och för många så har det ju inte direkt dalat heller, utan det jobbas på. Så att hela året kommer att vara en lansering. Så till hösten så kommer det att bli mera, lite seminarium och sådana saker. Det var min sista bild och mina kontaktuppgifter finns ju där också. Men ni får mycket gärna ställa frågor. Så, ja, det finns en fråga faktiskt. Jag vet inte om du vill läsa den själv eller om jag ska läsa upp den för dig. Jag får läsa den för jag har inte sett den. Kommer det ställas krav på att man som aktör inte kan ha kvar sin basstämpel utan att genomgå förbättring? För det känns som en risk att aktörer kan nöja sig vid att ha en lägsta nivå på stämpel för att få goodwill kring varumärket, att det blir greenwashing. Allmänheten har lite låg insikt i vad som krävs för de olika stegen av klassificeringar och bara ser stämpeln. Ja, precis. Nej, det finns, ett av kriterierna är att dels, det finns ju en radda med kriterier då såklart, men man ska också påvisa hur man ska, ja, hur ambitionen är att förbättras och klättra i märkningen. Sen är ju det här väldigt mycket upp till transportköparen också, att ställa kraven som är i de högre märkningarna. Så. Men ett av kraven och någonting som kommer att kontrolleras är hur är tanken och planen att utvecklas med märkningen. Var det svar på? Det tror jag. Ja. Jag tycker ju det här är jättespännande med transport, alltså en hållbarhetsmärkning. Är det någon, jag tänker att det är ju några åkerier med och sådär. Har ni några kommentarer eller frågor kring detta? Innan vi släpper Maria. Det går bra att slå på sin mick om man inte vill skriva i chatten. Det går ju att höra av sig också till mig sen. Så att, absolut. Vi har någonting på gång här i chatten så vi väntar lite. Ja, det är en bra fråga. Hur skiljer det sig från Fair Transport som Sveriges åkeriföretag har satsat på? Ja, det första, det skiljer sig på några punkter. Det första är ju att det är för deras medlemmar som de har sin märkning. Sen har ju vi en årlig kontroll och den årliga kontrollen kommer att utföras av svensk certifiering. Och det är väldigt viktigt för trovärdigheten att ha den här kontrollen, så där skiljer det sig. Sen också att det är flera olika nivåer. Att man har möjlighet att klättra, man har möjlighet att vad ska jag säga, ja,
just den olika, med olika nivåerna där också, skiljer sig också, vad jag vet. Det kom så frågan, behöver man ha båda, alltså både fair transport och hållbar transport? Nej. Det beror ju på transportköparen som ställer kraven. Sen så tycker jag ju att man ska, om man har fair transport till exempel, så kan man alltid kolla om vad man tycker. Om det nu är så att inte transportköparen, alltså uppdragsgivaren, ställer kraven, så är man ju fri att ha vad man vill. Men de skiljer sig lite grann åt också med kriterierna, det kan jag säga. Så att, men man måste ju ingenting förrän transportköparen ställer kraven. Jag tänker också, det är någon mer fråga på gången, men jag tänker också på kostnad för såna här förmärkningen och för certifieringskontroll och sådär. Har ni koll på vad det kommer kosta för företagen att ha det? Ja, en årlig kontroll varierar ju, och det skriver vi också tydligt i användarvillkoren. Det skiljer sig dels storleken på företaget, vilken sorts kontroll man har. För vi kommer att ha vissa olika API-lösningar med system där vi kan hämta in information, vilket kan underlätta vid själva kontrollen. Men sen också om man redan är ISO-certifierad till exempel, där vi ser att man blir kontrollerad eller granskad då årligen och reviderad var tredje år, att man kanske inte behöver sitta då en dag till med att just kontrollera även det här, utan då kontrollerar vi bara vissa delar som inte ingår i ISO till exempel. Men planen är att det tar mellan en halv dag och en hel dag ungefär. Och i vissa fall kan det bara vara timmar. Så att där är vi flexibla. Men det är just den kontrollen som kostar. I övrigt så är det inte något pris för själva märkningen. Nej, så att säga. Nej, det är det inte. Det är att upprätthålla den och ha kontrollen. Man får ju lite egen kontroll också då. På ett bra just det. Såklart, för att lägga lite tid på sina egna kontroller. Eller egna kontroller. Arbetar ni med lagstiftning och styrmedel för att klassificering ska kunna ge skattelättnader eller prisreducering för aktörer och slutkund? Och en fråga till. Vet jag inte riktigt om jag förstår, men vi hoppas ju, nu kan ju det här vara fel svar, men vi hoppas ju att med en märkning på plats, om man inte redan har någon sorts ledningssystem, så får man ju dels en bra egenkontroll som förhoppningsvis också ger bra affärer. För det är vi jättetydliga med det i märkningen, att det här gör man tillsammans. För att åkerierna gör så otroligt mycket på egen hand för att vara i framkant, och de får sällan betalt. Nu vet vi att transportköparna har höga krav på sig, och de ingår i olika, man tar ställningstaganden för att nå fossilfrihet och så vidare. Då måste man också våga ställa kraven och våga börja betala för det. Så att det är väl det vi vill att det här ska ge också, bättre prisbild. Martin som skrev den frågan, om du vill ha något förtydligande där så kanske du kan slå på micken och ställa frågan igen om det är så. Jag ska se, det skrivs för fullt här. Men vi tar det som en sista. Vi ska se, vilken funkar inte? Okej. Han menade då ifall det finns långsiktiga strategier att inte helt förlita sig på privata aktörer. Jag är inte heller helt riktigt med på vad du menar, Martin. Det är alltså... Vi har ju med upphandlingsmyndigheten är det här till exempel, och det är också därför som det är väldigt viktigt att märkningen är helt öppen och möjlig för alla, för att den ska vara möjlig i offentliga upphandlingar också. Om det kanske är det som är
Ja, jag hoppas att det räcker som svar. Ja, annars kan Martin gärna höra av sig till mig då sen. Just Ja. det, vi gör samma sak. Jag skickar med kontaktuppgifterna, även om de står där också, så skickar jag ut dem i ett mejl efteråt så ni kan Ja. följa upp med frågor om ni vill. Precis, Anna-Karin kanske svarade lite här också. Vi ska se. Jag tänker att utvecklingen drivs mer och mer av även privata aktörer globalt. Systemet med många olika nivåer ställer mycket stora krav på upphandlaren av transport, vilket jag är tveksam till. Det måste bli lätt att göra rätt när vi upphandlar och även vid privata köp. Först då kan det ta fart och bli riktigt grönt i transporterna i den nära framtiden. Hur tänker du om det? Hängde du med? Ja, ni tänker som en privat konsument, Jag tänker du? tolkar det som att, precis, att det kan kännas svårt med de här olika nivåerna och att det ska vara väldigt rätt att göra rätt både för upphandlare och för privatkonsument. Att det är Ja. det här valet jag ska göra för att det är så tydligt det som Ja, är just det. bäst. Ja, precis. Jag kan ju säga så här att vi har ju hållit på i 3 år och det är väldigt svårt att nå målet för det finns hela tiden massor att ta hänsyn till och det gör vi naturligtvis. Nu har vi valt att tänka på just den transportköparen som handlar upp själva transporten. Men sen kommer ju slutkonsumenten också som jag nämnde inledningsvis. Det är ett samarbete med e-handeln som är på gång där. Men sen så är ju önskan att det såklart ska finnas hållbar transport när man går in på kanske Hemköp och handlar där man har då koll. Och då kan det ju vara svårt såklart att förstå som privat och enskild konsument, vad är skillnaden på så. Men där kan man då tänka sig att det har transporterats hållbart. Men man kanske inte går ner direkt på hur stor del förnybart. Men det är också en utvecklingsgrej så att vi är inte helt framme på den privata konsumentens nyckelhålet till exempel eller vad man nu tittar på affären eller svanen eller vad det kan vara. Så vi börjar med själva upphandlingen av transporten. Ja, men jättebra. Tack så mycket Maria för att du var med. Du får också ge dig själv en klapp på axeln istället för en applåd Tack så idag. mycket. Tack. Så hörs vi säkert igen. Tack så mycket. Tack. Och då ska jag väl ta kontrollen här och dela. För nu sitter Daniel Pansarfelt, säger Ja, man. ja. Ja, bredvid mig. Och vi ska då visa hans presentation. Och gå in på, lämna vägtransporterna lite och så ska vi gå över till färjetrafiken. Ska vi göra. Och då har vi en presentation här. Ser Sådär. mitt tryne med eller vad det syns mitt ansikte också när jag Det pratar eller? kommer synas om du gör så här. Jag tänkte bara. precis som förut så kör vi frågorna i chatten så tar vi dem efteråt då. Ja, men jag kan bara Vem börja är du? Ja, kort precis. vem jag är. Daniel Pansfeldt, jag är trafik- och säkerhetschef på Destination Gotland och även tillika kvalitetsansvarig och det inkluderar både då miljö och kvalitet. Och vi börjar med lite kort och gott där ni ser Destination Gotland. Så det är ju, vårt företag är ju inte bara, det är ju resan att komma till själva ön. Så det är ju, vi är en del i resan hit. Så därför kallar vi det en kort resa långt bort för ett mindre klimatavtryck. Så det är ju resan hit som vi är en del av för att komma och ta sig till ön Gotland. Om vi tar då vårt hållbarhetsarbete så har vi varit miljöcertifierade både enligt ISO på 9000 och 14001 sedan 2003. Och det är något som vi kontinuerligt har med i vårt arbete i ledningssystemet och hur vi arbetar med detta. Och 2018 gjorde vi en liten större väsentlighetsanalys som vi tog del för vår hållbarhetsrapport. Och där fick vi då utkristalliseras lite vad alla intressenter, både våra anställda och även våra övriga intressenter, vad de tyckte var viktigast. Och det här har vi då samlat ner här. Var då givetvis minska utsläppen av skadliga ämnen, som då självklart CO2, svavel
Och sen är det också kontinuerligt utbilda personal för att säkerställa en hög kompetensnivå. Så det är både de som vi har återkommande och även våra ordinarie. Och sen givetvis att det ska vara en trygg arbetsplats både för våra anställda men även alla som nyttjar vårt färdmedel till och från Gotland. Och sen är det givetvis ett förebyggande arbete för att minimera olyckor både för utsläpp och även andra miljöfarliga ämnen. Här, vad säger vi ser med det här då? Ja, vi ser Gotland som en möjlighet att istället för att ta flyget ner till Europa så kan man ta färjan till Gotland och här har vi ju ett mini-Europa, eller man ska säga. Istället för att åka ner till Medelhavet så har vi fina stränder och ett kulturarv som är som hela Medelhavet kan man säga. Så vi ser det som att välja Gotland som kanske för en konferens istället för att ta flyget ner till Europa så bidrar man till att minska en klimatpåverkan. Ja, för att först se då lite var vi kommer ifrån. Så här ser ni olika siffror. Vi tar den blåa så är det 2018. Så 2018 så transporterar vi cirka 1,7 miljoner passagerare till och från Gotland. 2019 så var vi uppe på lite mer än 1,2 eller 1,8 miljoner. Och vi var väl på god väg att öka detta också innan det som alla är drabbade av, corona. Och även, ni ser både fordon och även längdmeter, om vi pratar godset, så har det också ökat. Men där har vi också, var kommer detta ifrån? Att vi började med en trebåtstrafik nu här, vi började med 2019 och det är ju att betyda att vi har tre stora fartyg, vilket vi inte haft tidigare. Så det har gjort att kapaciteten har ökat på alla håll och kanter. Så det här ser ni grunderna, vad ni ser att vi är den avgörande länken mellan fastlandet och Gotland. Här är bara lite sådana här rolig fakta sedan 2018 så har vi speciella, vad ska jag kalla det, vagnar där vi samlar ihop allt avfall från våra fartyg. Och det vi samlar ihop där är ju självklart en massa återvinning och det är lite av våra metall så har det gett. Det är en sådan avrundning som jag fått ta del av att man drygar 62 cyklar bara genom den metallen vi har ombord. Och sen är det lite sådana roliga grejer med som lite träd, olika återvinningar av kontorspapper och material och det är mycket, givetvis glas och sen har vi också den sista då, brännbart avfall. Till det skulle göra cirka en årsuppvärmning för 50 villor bara genom våran brännbara avfall som vi har där. Men givetvis har vi ett krav på både som vi själva ser men även som ni som både ni som transporterar men även man åker som resenär. Hur vi ska göra ombord för att förbättra vår service och reducera våra saker. Så källsortering, det här kommer direkt från vår ombordservice. Så att källsortering är givetvis något vi ska prioritera och reducera antalet engångsartiklar i plast. Målet för 2020 är att det är en 60% reducering. Och här ser vi att det är påbörjat och vi har ett väldigt gott arbete här från vår ombordservice. Men detta är givetvis ett ständigt pågående arbete, det är inte bara något som ska vara för 2020. Men vi har tagit ett större tag på det i vårt ledningssystem och pinpointat ut att verkligen engångsplast ska reduceras kraftigt. Sedan har vi gjort några tidigare åtgärder som ni ser här, engångsförpackningar. Försöker byta ut till träfibermaterial. Och även kaffemuggar som tidigare var gjorda av annat. Försöker vi ta inblandning av gräs där. Och plastförpackningar ska vara, eller till större delen var i alla fall, av återvunnen plast. Och sen ser ni lock till muggarna gjorda av restprodukter från sockertillverkning. Och detta är några delar, sen finns det ju mer, men det här är de stora viktiga delarna som ombordservice ser att vi kan göra för fartygen när man transporterar fram och tillbaka. Här ser ni som vi ser, våran stora utmaning. Om vi ser siffran där 2010 så släppte vi ut med våra fartyg 177 000 ton CO2. Varför är det en bild på en lastbil? Det är nog bara en sån där liten, vad ska vi kalla det, symbol. Det var inget specifikt utan Det det är var själva man, transporten som släpper ut det, så att absolut, säga. det är vi, vårat. År 2018 var vi nere till 155 000 ton och vi har fått de nya siffrorna, men det vill vi släppa när vi gör vår hållbarhetsrapport, men det har gått ner ytterligare sedan 2018, trots att vi har utökat vår trafik.
Men så är det enligt som alla ser, de här 70% så ska vi ner till 2030. Så ska vi ner till minst 55 000 ton. Så det är vårt mål. Och då är frågan, hur ska vi ta oss dit? Vi har ju massa, våran väg vi har valt kommer ju komma, vi har ju börjat med, ja, vi kan ta dem som kommer senare för det är mer tydligt procentuellt. Men här är i alla fall från 2019 hur man, mycket CO2 man släpper ut per passagerare och överfart. Vårat snittvärde är nu 6,3 kilo. Om man då jämför mot Nynäshamnslinjen så är den 6,7 och Oskarshamnslinjen 5,5. Men det är den totala då som ni ser 6,3 där till vänster. Så det är den vi räknar med när man, någon kommer in och frågar någonting. Hur mycket har vi per passagerare? Och det brukar vara mycket frågor och jämförelsevis med flyget. Det brukar komma upp många frågor men vi brukar säga att bägge behövs. Så vi kan inte bara pinpointa ut och säga att vi eller de släpper ut mer eller hit eller dit. Utan vi ser att vi är, det är ett symbios att vi bägge två behövs för att kunna transportera både transporter och resenärer till och från Gotland. Sedan har vi utvalda, som du pratade också tidigare om, Agenda 2030-målen. Så har vi ju på Destination Gotland utvalt ut 4 stycken mål. Det är jämställdhet, hållbara innovationer, bekämpa klimatförändring och hav och marina resurser. Och ja, om vi börjar med jämställdheten här, så det är något som vi har, som vi börjar se, eller vi tydligare och tydligare att alla ska utbilda sig i detta. Vi har övergått den här som regionen hade, en sån chefsbildning, jämställdhet. Länsstyrelsen var det, så ja. Inte regionen. Nej, det var länsstyrelsen, så ja. Och den har vi börjat med faktiskt, våran IT-chef fick den först. Och sen så gick jag tillsammans med en på personalavdelningen. Och nu var det ju tanken att även att våran vd och några stycken till skulle gått vidare, men så stoppade ju lite det här viruset, den fortsatta arbetet också. Men vi såg det som en viktig del, att det pratas mer om det, i alla fall i vårat företag som är ett gammalt företag och som det är en puckel att ta över när vi pratar jämställdhet. Och här ser vi att vi har en stor arbete framför oss. Att i dagsläget så har vi personal i land är cirka 64% kvinnor, men när vi pratar i chefspositioner så är det 69% män istället. Så vi har mycket att göra på här. Så där ser vi en stor förbättringspotential när vi pratar Destination Gotland. Det här nummer 9. Ja, vi ser ju att en god förbindelse mellan Gotland och fastlandet är en förutsättning för att det ska kunna bedrivas verksamhet här på ön. Oavsett om det är turism eller om det är verksamheter så är ju en god förbindelse A och O för att det kunna, att vi ska ha dem på tidseffektiva och tillförlitliga resor till och från, inte bara till utan även från Gotland, så att man ska kunna verka på ön. Förlåt, jag ska bara kika på, eftersom vi inte ser Skypen, så kolla att det verkar funka som det ska. Ja, jag ser det. Tänkte säga ifall om plötsligt så är det så här, när vi har inte hört någonting på okay. Ja. Okej. Okay. Då kör vi vidare på nästa här. Och sen givetvis, det här är väl en som många kollar på när de pratar om Destination Gotland och vad vi gör, så är det ju givetvis att vi ska ha vårat mål. Men nummer 13 här då, bekämpa klimatförändringen, att det, ja, enligt 2045 så ska vi verka för en klimatneutral färjetrafik. Men det är givetvis många steg för att ta sig dit. Och vi började förra året, så började vi med vårt nya fartyg som heter, än så länge heter det fortfarande, MS Visborg. Och som då drivs på naturgas eller flytande naturgas som heter LNG. Och det här resultatet gör en minskad koldioxidutsläpp med dryga 20%. Och svavel mer eller mindre reduceras helt med att gå från marindiesel vi har tills gå till LNG då. Sedan har vi också mål att minska bränsleförbrukningen per fartyg och avverka distans med 1% per år. Och då frågar du lite, hur gör man det då? Nej, men det är hur fartygen ombord, man kan optimera genom rutterna beroende på man ser hur vädret ser ut. Så går det faktiskt ändra rutterna. Trots att man det ser ut som att man ska bara ta sig från Visby till Oskarshamn, så går det göra på olika sätt. Eller Visby till Nynäshamn, så går det göra på olika sätt.
Så det här är också en viktig del och givetvis är det också att vi är färdiglastade i tid och ju snabbare vi kan avgå desto mindre behöver vi avverka på en resa. Sedan så avser vi att sätta in ytterligare ett fartyg som drivs på LNG. Detta fartyg finns precis har kommit till Sverige och vi väntar på att det här corona ska ta slut så vi får nyttja våra nya fartyg. Och sen avser vi i år att då börja blanda i biogas, flytande biogas. Och hur ska vi kunna göra det? Ja, vi har börjat nu här sedan början april så börjar vi köra tankbilar istället med i Nynäshamn. Förra året så körde vi med ett fartyg, alla ni som bor här på Gotland i alla fall, vi har sett ett fartyg som heter Kairos som bara lät lite mycket och var kanske lite i vägen för själva trafiken, men den har vi börjat fasa ut genom att köra istället specialbeställda lastbilar som vi använder i Nynäshamn istället. Och här kommer vi då ha möjligheten att börja blanda i biogas och det avser vi att göra redan under detta året. Så det är också ett steg när att påbörja den här steg nummer två. Steg nummer ett var LNG och steg nummer två är då LBG. Sedan förra året också ligger man mer än 60 minuter till kaj så elansluter vi hamnuppehåll. Och bara detta gör att dryga 12 000 CO2 låg vi när vi låg till kaj bara. Och genom att elansluta här då. Och det här började sig givetvis här i Visby så har det fallit ut väl. Och det är likadant, det börjar ju pratas mer om det också i Nynäshamn. I Oskarshamn ligger vi inte så länge, men här i Visby ligger vi mer längre. Men det är prat på alla ställen att göra den här elanslutningen. Men den finns alltså inte i Nynäshamn och Oskarshamn? I Nynäshamn så finns det för färget eller på de här där kryssningsterminaler. Och det ska ju börja, vi har ju pratat med dem att vi vill dra det bort till våran terminal också. Så att vi kan nyttja det också. Så det förs samtal om detta. Sen har vi mål 14 när vi pratar hav och marina resurser. Det finns något som heter lagstiftning som heter MARPOL, men det är vårat vad vi kallar, ska vi kalla det minsta som vi använder. Så för oss är det att ingenting från våra båtar ska hamna i vattnet. Så det är, hur ska du klara av detta? Ja, men det är både utrustning ombord, men även en kontinuerlig utbildning för våra personal. Så det är inte bara tekniken, utan det är utbildning om något går sönder. Hur ser vi till att det håller innanför vårt fartyg så det inte kommer ut i vattnet? Sen använder vi bottenfärg fri från tennorganiska föreningar. Och avfall, liksom avfallsloppsvatten, det tas om hand när vi kommer i hamn. Så det kommer lastbilar och hämtar upp det. Så det är inget som åker i vattnet om det. Har vi fått flera som tror att det dumpas, men det går via lastbilar land och går man in i reningsverken. Det skulle ju varit en liten annan bild, men på den andra istället då. Jag skulle vilja avsätta med en sån här film som vi ser hur en samlad bild om hela vårt hållbarhetsarbete som vi har. Den tar vi fram. Hoppas vi. Ja, det hoppas vi. Så den sista. Den innan. Så. Och då ska man bara klicka där. Förlåt, så gör man ju såklart.
tjusigt värre. Hoppas att ni hörde det där. Jag ska gå tillbaka till slut och dela. Ska vi se. Ska vi se om det har kommit in. Ja, oh, det hördes inget ljud. Nej, trist. Attans. Förlåt. Ja. Det är det här med tekniken ibland alltså. Ja. Men det var ju en... Det var vackra bilder, vi får tänka så. Precis, och ni kan säkert kolla den på hemsidan. Och det var ju mer en kort sammanfattning av egentligen det som Daniel själv redan har sagt. Absolut. Ja. Så, jo. Men då var det lite frågor som har kommit in här. Bra. Och ska bara säga så att vi kommer ner från början. Det var Martins fråga här som kommer först då. Det har under 2019 introducerats ett medborgarförslag och huvudsyftet varit att förlänga restiden med cirka 30 minuter för att på så sätt minska koldioxidekvivalenter som motsvarar nästan nära hela Gotlands biltrafik årligen. Har ni tagit till er av detta förslag och har du någon information eller åsikter kring hur Destination Gotland ställer sig till dels dess antagande och dels implementering av förslaget? Givetvis har vi tagit del av när det här så kommer in. Men vi har ju främst har vi en upphandlad trafik med Trafikverket, så det är ju vårat regelverk som vi styr oss efter, hur de var med de olika tiderna, hur länge en resa ska dröja och när de ska vara, så har vi ju stipulerat i vårt avtal hur vi ska köra. Sedan så givetvis när vi ser på nästa kommande upphandling så kommer ju vi se att den här med utsläppen kommer vara den stora delen som kommer vara i avtalen. Det kommer inte vara pengen som gör den stora delen, utan det kommer ju vara hur ska ni reducera till att bara vara minimum. Vi tror ju det här Agenda 2030 kommer ju vara bare minimum när man ska ha nästa upphandling, så det kommer ställas högre krav där. Så givetvis är det något som vi pratar om både internt men även med våra intressenter, hur vi ska ställa oss till detta. Men i dagsläget så har vi ju en upphandlad trafik enligt Trafikverket som vi verkar efter. Och sen var det en annan fråga då, om biogasen, ska den, vart den ska tas ifrån? Du sa ju nu att det kommer bli från Nynäshamnssidan, så det blir inte den gotländska biogasen. Det är flytande biogas som vi gör, vi kan ju inte ha, så det är det som är kravet, vi har ju flytande biogas och där är det ju inte många som tillverkar det idag. Det är ju, vi har ju problemet, det är ju tillgången till flytande biogas. Så i dagsläget så har vi gjort en upphandling med ett företag som är från Lidköping, inte Linköping utan Lidköping. Så det är där det kommer ifrån som vi kommer börja med. Men vi ser ju också möjligheten att, som vi pratade med Scania, när de börjar elektrifiera sina, och kanske Stadsvägen varit med här i Stockholm, så pratar de ganska mycket om att de ska gå över från biogas till att köra elektrifiera sina transporter. Och givetvis börjar de minska sin biogas där, så blir det ju en större möjligt för oss som aktörer att köpa in biogasen där istället. Så det är något vi ser att vi har finns inte tillgången till biogas som vi skulle behöva för att kunna gå över. Men det är givetvis med det här trycket som kommer från alla håll och kanter, och att omställningen som låter elektrifiering till exempel i storstäderna, så ser vi en möjlighet på att ta över den delen av biogasen i våran trafik. Bra. Är det några fler frågor som ni sitter och funderar på, så passa på att ställ dem nu i så fall. Sista chansen. Det ser ut som att det är inte någon som skriver och ingen säger något. Så annars kan ni bara skicka med min mail också, så är det inte bara att ta ett annat med den, så är det frågor, så är det bara att ställa fritt där. Det är mer än välkommet. Kanon. Då säger vi tack så mycket till dig. Får jag klappa dig på axeln? Ja, bra jobbat. Tack så mycket till allihopa som varit med och pratat. Har ni några följdfrågor som sagt, så kommer ni kunna ställa dem via e-post till någon av talarna. Jag kommer skicka ut ett mejl precis efter vi är klara här och skicka med mejladresserna. Så ni får dem. Och hoppas att ni vill vara med på fler träffar. Vi brukar ju ses fysiskt och kunna mingla och ha lite trevligt och fika ihop och sådär. Det är lite tråkigare i de här tiderna att bara sitta på olika håll. Men vi hoppas att det här snart ska bli bättre så vi kan ses igen. Och att ni vill komma på fler träffar.
Det var väl det. Klockan är 18.28. Vi siktade på att avsluta 18.30, så det gick ju bra. Eller hur? Mm. Ja, väldigt proffsigt genomfört. Ja. Härligt. Tack för det. Så, då säger vi tack och ha en trevlig kväll. Tack så mycket. Ha det bra.